Hej på er och välkomna till en ny video. Carl är tillbaka. Jag är tillbaka. Och då vankas det snacks. Mm. Något att äta. Så dagens video, vi har vitt på oss. För att nu börjar... Men vad har hänt med TV:n? Den vill inte mer. Vad ledsen jag blir. Jag vill ju ha det mysigt här. Så, så ser det ut. Ja, men den typ stänger av sig, jag vet inte varför. Men den har ju funkat innan. Nu funkar den, nu är vi back on track. Idag så ska vi prova massa snacksnyheter, Christmas edition. Vad har det med vitt att göra? Det är snö, vi är snö. Det borde vara röda. Nej, men vi är snö idag. Okay. Vi hade inget, snögubbar. Vi hade inget rött, så det fick vi snö. Mm. Snögubbar. Snögubbar. Så vi har chips, vi har choklad, vi har godis, vi har drickor, glass. Hela kostcirkeln tänkte jag säga. Mm. Vad vill du börja med? Jag vill börja med godis. Okej, vilken? Jag vet inte, vi tar bara någon. Okej. Okay. Så först ut har vi juleskum. Och det här är chokladdoppat juleskum. Med smak av vanilj, doppat i mörk choklad. Det här låter ju spontant ganska äckligt. Det är med typ sådana här. Nu stängde den av sig. Ja. Då får det vara så. Det är väl typ sån här banan. Eller ja, det är... Nej, vanilj skulle det vara. Ja, men det är... Sånt här är ju typ inte gott. Nej, det är typ oftast alltid för sött. Ja, jag gillar inte mörk choklad heller. Vad vi bara börjar klaga här. Mm. Det var ju tråkigt. Men originalet på de här är ju sån här bananer typ. Med ja. Banansmak på. Ja, precis. Nej. Varför är det inte mjölkchoklad? Det här känns som gubbgodis. De smakar... Då, det är gubbgodis. Alla de här smakar likadant. Ja. Hade det varit mjölkchoklad hade jag gillat dem mer. Ja. Ja, det är lite gubbgodis här faktiskt. Mm. Ja, men det är så tråkig konsistens också med skummet. Mm. Nej, vad ger vi dem? 1-5. 1-5, en tvåa. Ja, jag tänkte också säga en tvåa. Mm. Men visst gillar man sånt godis. Ja, det finns ju någon som gillar sådana skummar. Ja, de är inte äckla. Men det... Nej. Hade det varit mjölkchoklad hade det varit godare. Ja. Tråkigt. Det var en svag start. Ja, det var en väldigt svag start. Vi skulle ha börjat med något som inget går att toppa. Men då tycker jag att vi kör... Ska vi köra den här? Mm. Så det här är OLV gissa smaken. Jag ser en julskinka. Ja, de har lagt in typ så här köttbulle julskinka. Det här ser ut att vara cinnamon, apelsin, pepparkaka här på. Så vi får helt enkelt ta och gissa vad det här kan vara. Någonting från julbordet. Ja. Kanske eller sill. Okej, vi börjar med en lukt då och se. Men vad kan det här? Nej, den luktar lite... Skinka. Nej, den luktar... Det är nog julskinka här ett tag. Tror du? Men någon senap... Det luktar lite julskinka. Vi hade ju vad säger man, minijul med mina syskon nyligen. Det är julskinka. Det är det. Med senap. Åh, det smakar senap. Åh, det smakar jättemycket senap. Mm. Åh, det var konstigt. Ja, den är lite så här senapstark också. Ja, den är lite senapig alltså. Men alltså, den var typ lite god, tyckte jag. Alltså, det är så här, det är chips, jag äter det. Jag kommer äta den här. Det här är faktiskt en lite kul grej man kan lägga upp på julbordet så får folk, eller så här, julfika, måste jag säga. Så får folk gissa vad det är för smak. Nu är det tydligt. Tycker jag. Ja, det tycker jag med, men... Det är senap i det i alla fall. Är det julskinka också? Jag skulle säga att det smakar lite julskinka. Jag känner... Eller skinksmak. Det är väl att man förknippar det med det ganska mycket. Men senapen tycker jag är tydlig. Mm. Kanske lite så köttig smak. Nej, men det är nog julskinka med senap. Men alltså när man hör att det är julskinka, då låter det äckligt. Men den är typ ganska god. Det är det som är roligt. Alltså vad säger vi 1-5? Alltså... 3 säger jag. Jag tänkte också säga 3. Mm. Så är det en 3. Men alltså, den gissa smaken tyckte jag faktiskt var lite rolig. Ja, alltså, den var lite rolig. Den var ju inte vidrig liksom, som det, andra kan vara lätt. Det är ju inte så att man kommer gå och bara vara jättesugen på den smaken. Jag vill ha senapschips. Nej, det är väl roligt att äta en gång. Ja. Typ på julafton. Mm. Okej.
Okej, vad vill du prova nu? Vi tar en till, sen går vi på dricka. För jag måste... Ja, men det låter klokt. Vi kör pepparkakor. Mm. Det här är då Annas pepparkakor. Det här är lime och chili. Jag tänker ju direkt nej på den här. Inte. Men det är ju det här med chili och sådär. Alltså, jag vet inte. Jag är ju så traditionell. Jag vill ha de vanliga pepparkakorna. Den kommer inte vara stark. Nej. Men kanske de är lite sån mjukost på. Kanske du tål inte den här, by the way. Nej, just det. Jag kan smaka åt den. Jag kan ta en liten tugga bara, men inte helt. Man känner ju limen. Men man känner inte chilin. Eller... Lite kanske eftersmaken, att det är lite hett typ. Lite grann. De här tyckte jag var rätt nice. Mm. Ja, det är lite chili i slutet. Ja, man känner lite i slutet. Och vad sjukt. Mm. Oj, nu börjar det bränna lite min mun. Ja, men det är rätt sjukt. Oj, det kommer där eftersmaken. Oj. Man väntar sig inte, det är från en pepparkaka. Nej. Oj, hjälp, jag känner det jättemycket i min hals. Nu gud, jag måste dricka lite. Den kommer inte vara stark. Nej. Men alltså, lime tyckte jag ändå var lite trevligt på pepparkaka. Konstigt nog. Ja, men det är också, de är rätt roliga faktiskt. Mm. Det är väl också så här, man går inte och craver för... Nej, men jag menar, man äter ju inte pepparkakor året runt. Nej. Men liksom, den här tycker jag ändå folk ska köpa till, alltså, när man ska äta pepparkakor och jul. Mm. Nej, vad heter det? Ost, mjukost. Mm. Den var faktiskt rätt god. Mm, den var rolig. Vad tar vi för betyg på det här då? Ja, men en, för att få pepparkakor, en 3-4. Eller? 3. Ja, jag är också där, jag vet inte. Kan man ge den här 4? Jag vet inte. Kan man ge en pepparkaka 4? Nej, den får 3,5. Ja, men jag lutar också mot 3,5. För den var lite rolig, bättre än chipsen tycker jag. Ja, ja. 3,5. Mm. Nu dricker då. Mm. Ja, vi tar ju just det. Okay. Det passar inte pepparkakorna. Mm, exakt. Den här jag är jättetaggad på. Det är julmos apelsin. Jag älskar ju allt med apelsin. Så att jag hoppas och tror på den här. Okej, en doft. Jo, den luktar jättegott. Mm, den luktar jättegott. Okej. Den var väldigt lätt julmust. De brukar vara mustiga, mycket bubblor och så i munnen. Jag tyckte att den var nästan lite avslagen typ. Det smakar konstgjort. Ja, det gör det. Det smakar konstgjort, gör det. Mm. Men varför blir jag så ledsen? Typ diskmedel. Ja, det är faktiskt lite diskmedel. Det är liksom inte som typ Marabou apelsinkrokant. Alltså den typen, ja, lite, av apelsin. Jag tror det är typ för mycket apelsin. Varför är vi så tråkiga? Inte vill ta ut svängarna? Nej, men den här var inte... Nej, den här var, det var inte ingen bra smak av apelsin. Nej, det var tur att vi inte köpte den stora en halv liter. Nej, vad ledsen jag blir. Känner du eftersmaken? Mm. En jättekemikalie, ja, eller det är lite diskmedel. Ja, det smakar lite diskmedel i käften. Mm. Det gör det. Nej, den var inte bra, tyvärr. Den hade kunnat vara bra. Mm. Ja, den får en etta typ. Ja, det är en etta på Tyvärr, apotekarnes, ja, det är ju den också, hur man uttalar det. Säger du apotekarens eller apotekarnes? Apotekarens. Mm. Jag håller med. Men det står inte det. Vad står det då? Det står inte apotekarnes. Nej, i så fall säger man apotekarnes. Apotekarnes? Det är ju rimligt att säga egentligen. Men jag säger apotekarnes ändå, för alla vet vad... Uh-huh. Det låter jättesjukt att säga apotekarnes. Ja, för då måste det ju vara ett mellanrum mellan arnes. Apotekar... Så jag tror faktiskt att det är apotekarnes. Jag kan typ inte säga det. Apotekarnes. Apotekarnes. Det är jättejobbigt att säga. Det är nog korrekt benämning. Apotekarnes. Men jag säger apotekans. Bara för att... Ja, vi glömmer. Vi släpper det. Det här är juleskum. Banan karamell. De som känner mig vet ju att julskum är ju min absoluta favorit. Är det samma konsistens? Det här är ju en skumtomte. Ja, precis. Ja, no, det är samma grej. Det här är en vanlig skumtomte fast det är banan och karamell. Åh, den luktar ju jättegott! Och den luktar som bananaskid. Åh, ja, bananaskids. Kids. Skid heter kids. Åh, vad gott det luktar. Ja, alla vet vilken menar. Mm. Den här gillar jag. Den har så mycket smak. I mellersköften. Den här tycker jag om. Svärmor. You know what to buy.
originalet godare. Det är klart. Jag älskar ju originalet. Det är min absolut. Alltså jag är den som köper skumtomtar så fort de släpps i butik. Så typ i oktober. Jag har sett en trea på den här. Jag har sett också en trea på den. Den var ok. Ja. Detta är Estrella som har släppt julostchips. Jag älskar allt med ost också på chips. Så att det här blir spännande. Jag kan tänka mig, jag har ju dock inte ätit den julosten så många gånger. Men det är den här klassiska lilla röda ju. Ja, jag minns inte. Är den vällagrad julost? Vadå julost? Men det är den lilla röda du vet. Jo, men... Eller är det vanlig hushållsost? Det känns, ja det tror Eller är den kryddig eller vad är det för något? Jag vet inte, det är det jag undrar. Är inte det bara typ som att en man... En finare hushållsost. Typ som att man gör om julmust till påskmust när det väl blir påsk. Så gör man en vanlig ost, en hushållsost till en julost. Tänk om det är så. Jag tror det. Vad sorgligt. Men vad vet jag. Det här kommer nog bara smaka ost. Vanlig ostchips. Oj. Nej, det var lite mer smak på det. Ja, ostchips. Jag gillar ostchips, men jag tycker inte det smakar någon speciell ost. Men det är ostchips och jag älskar ostchips. Jag tycker de är goda. Men inte god än den blåa påsen. Ja, cream cheese. Cream cheese, den är god. Den är så god. Men ja, ostchips. Den här gillar jag, den får en femma. Femma? Det är ost. Mm, jättegod. Ja. Jag får en fyra, nej. Jag kommer sluka den här. Femma är ju typ något revolutionerande. Nej. Nu kör vi årets julglass. Och det här är då från Sia Glass. Det är chokladask. De här chokladgräddglass med rostade kanderade hasselnötter och kakaosås. Den ser inte fram. Jag vill hitta någon choklad långt ner. Vart är kolasåsen, mannen? Jaha. Nej, helt ok faktiskt. Den var bättre än den förra. Förra året. Jag minns inte vad den förra var. Eller var det förra året det var? Marsipan. Ja, det var vidrigt. Mm. Den låg i vår kyl, eller frysit upp 2 år. Mm. Jag gillar ju inte chokladglass. Men den här är ju ändå mild. Alltså det är ju... Vad var det? Det var ju någon sån här... Choklad. Chokladgräddglass. Mm. Man känner att den är gräddig. Ja, en 2. Nej, 3. 3. Ja. Tycker du det? Mm. Det får man tycka. Mm. Jag har sett en 2. En god 2. Då kan jag äta den här chipsen. Ja, men det är en bra deal. Faktiskt. Skaka med hand på det att du inte rör chipsen. Ja. Great doing business. Ska vi dricka? Ja. Då har vi Altitude 65 som har släppt Nordpolen. Som är en julmust energidryck. Borde inte den egentligen benämnas på svenska eftersom den är svensk? Nej, det står latitude. Ja. Inte altitude. Ja, det är latitude 65. Uh-huh. Jag har alltid trott att den heter altitude. Ja. Vad man lär sig. Igår lärde Carl mig hur ett flygplan flyger. Ja. Jag lär mig något nytt varje dag med dig. Mm. Mm. Den luktar verkligen julmust. Ja. Faktiskt. Den kommer nog vara god än apelsinmusten här. Ja. Jag måste tänka att det här är ju också en, det är ju inte energidryck. Ja, precis. Den har lite mildare smak än julmust. Ja, den är lite så här urvattnad. Ja. Smaken, men den är ju typ den är väldigt lik. Ja. Den smakar verkligen. Den smakar verkligen som en riktig julmust, bara att den är lite urvattnad. Ja. Det är inget konstigt. Nej. Konstig eftersmak. Nej, precis. Och det är liksom ingen... Nej, som du säger, det är ingen konstig eftersmak. Nej, men den tyckte jag om. Sen jag hade de lyckats få den inte urvattnad så hade den smakat exakt som den julmust. Ja, verkligen. Den var jättegod. Och sen, jag tycker alltid att de har så fina omslag på de här. Alltså, de... Ja, det är lite art. Nej, 4 får den av mig. 4 från mig med. Mm. Mycket bra. God. En klassiker. After 8, fast med apelsinsmak. Och den här är ju jag taggad på, vet ni. Jag älskar ju min apelsin och jag älskar After 8 också. Tänk om de också misslyckas med apelsin här. Ja, vad ledsen jag blir då. Mm. Lint hade också släppt en med blodapelsin, men vi hittade inte den tyvärr. Så om det kommer ut ännu mer nyheter får vi väl prova den då. Åh, man känner, alltså, vilken skillnad det luktar på apelsinen.
på den här jämfört med den. Ja, vilken skillnad. Om man jämför bara apelsinsmaken. Den här smakar diskmedel, det här smakar mer apelsin, apelsin. Det känns ju som att de har så här ridit ner apelsinsäst liksom. Mm. Det här liksom, det ska vara på julbordet after eight. Och den var riktigt god. Men jag är lite fundersam om den här så god egentligen. Den är ju godare än den. Mm. Den originalt godare. Tycker du? Mm. Ja, men den här var väldigt god. Den får en 4 av 5 av mig. Den får en 3 av mig. Mm. Nu vill jag ha den här. Jag är så taggad på den här. Detta är OLV Cheese Wishing Stars. Jag läste washing. Washing? Washing machine. Cheese Wishing Stars. Med smaskig kombo av mellanlagrad ost och sour cream. Åh! Oh. Den här kommer jag slå, alltså du får inte röra den här heller sen. Bara om du frågar snällt. Men har inte de som smakar så här? De har haft någon liknande innan. Om det var typ snöbollar eller vad den hette. Precis, det är den jag menar. För jag tror att den var sour cream nämligen. Ja. Och jag älskade den. Jag har köpt den. Jag köpte den flera gånger när den var den julen. Mm, den var bra. Mm, 5. 4. Mm, nu märker vad jag gillar. Jag gillar chips. 4. Åh, oh, så gott. Sista. Alltså jag köper ju Polly jätteofta, speciellt om Ahlgrens bilar smaken. Det här är då Polly skumtomte. Så gott, så att det verkar som att det är... Är den ny? Ja. Ja. Jag tror det. Eller har den funnits några tidigare år? Kanske. Men vi äter den ändå. Mm. Och det verkar som att det är någon som har mörk choklad runt, någon har vit choklad och någon har ljus mjölkchoklad runt. Jag vill ha dem med mjölkchoklad. Mm. Åh. Mm-hmm. Alltså Polly är ett av de godaste godisarna som finns. De här grejerna är, jag älskar skumtomte och med mjölkchokladen runt, alltså det var så gott. Problemet är att det är mörk choklad och vit choklad i den här påsen också. Så jag kommer bara äta mjölkchokladen. Men den vita kan eller jag ska prova den vita. Mm. Mörkchokladen, den är ju bara nej på en gång. Nej. Jo. Jag tycker mörk är rätt gott. Den vita går an också. Den var god. Mm. Men mörkchoklad, det kommer inte in i min mun. Mm. Nej, men det är poly är bra. Mm. Det är gott. Mm. Men vad hamnar den här? Den får 4. 3. Mm. Okej, okay, vilken var din absoluta favorit? Var det den? Yes, Latitude 65. Den var din favorit? Det är min favorit. Ja, min favorit. Det var nog den här. Va? Det är ostchips. Var det? Jag älskar. Var det mer än den? Eller var den bättre än den? Vi kan få den här avgörande finalen. Nej, det är den. Ja, då byter vi. Den blev den. Den är min favorit. De blåa finalisterna. Dinnarna menar jag. Bra jobbat. Mm. Och vilken var äckligast? Julmusten. Julmusten, ja. För det var tråkigt. Om ni tyckte att den här vinen var roligt, ha supergärna tryck tummen upp. Och har ni provat något av det här, ta jättegärna och kommentera vad ni tyckte om den. Alltså snälla, alltså ni måste köpa den där, gissa smaken. Alltså ni måste smaka julskinkechipset. Ja, den var rolig faktiskt. Den var rolig. Ja, ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då! Hej då!